Jag var beredd att ta fram den stora motorsågen på er. Ni var ju inte riktigt där idag, om vi ska vara helt ärliga, om vi börjar den änden. Nej, jag hade nog inte sagt emot dig om jag ska vara ärlig. Nej, det var ingen bra match. Första perioden kanske jag inte tycker att det är så här brutalt dåligt, om man ska vara helt ärlig. Om vi kollar mer på hur systemet. Vi släpper in 2 mål, ett i boxplay, ett efter teckning som kanske inte spelar som vi vill. Men de var lite starkare och vann lite närkamp, och absolut. Men det var inte så här. Andra perioden däremot, det var ett bottennapp. Riktigt dåligt. Och det var väl det vi gick in inför tredje och sa att så här får det inte se ut. Vi har publik på läktarna, så kommer vi inte att betala pengar för att gå och titta på oss. Och det är faktiskt lite, om jag ska vara, man skäms lite över det, hur vi gör. Det är ingen som vill spela så dåligt, så är det. Men vi gick ut inför tredje och sa att vi kör. Försöker få energi, få ett mål och få energi av det. Och göra en bra tredje period inför, nu har vi match, om jag inte minns helt fel, 2 dagar till. Om 2 dagar, så att... Nej, det var väl det vi gick in och sa. Sen fick vi ettan. Och sen fick vi då det här 4 minuters powerplay. Hög klubba på lassen. Men Rätt satte den tidigt där på 2:an. Och sen så hade vi Lilslaj tryckte dit 3:an där. Så att det betyder mycket, såklart. Att vi gjorde 2 mål på det powerplayet. Och då kände vi ju verkligen att de var i gungningen. Och jag måste säga att efter 2:an så kände vi verkligen publiken. Fantastiskt jobb av publiken. Det sa vi här efter matchen också. Att vi fick väldigt mycket energi från publiken. Och de hjälpte oss verkligen till den här segern. Och sen är det du som trycker in kvitteringen, och det är ju faktiskt inte första gången du trycker in kvitteringen när ni gör upphämtningar i tredje perioden, om du minns Växjö hemma förra året. Det kan du ge dig på att jag kommer ihåg den, kan jag säga. Nej, det var riktigt skönt. Det behövde, såklart behövde laget det, men sen om man tänker på mig själv så behövde verkligen jag trycka in en puck. Det var länge sedan, jag har varit lite skadad där mellan IFSA också, men det var riktigt skönt. Den skulle bara in. Ja, det är lätt att glömma det faktiskt, men du hade ju faktiskt en riktigt fet chans när det stod 0-0 där på en kontring, en passning i mil i första perioden, man. Riktigt bra spel. Rätt håller i den, hittar Andy och sen drar han en perfekt pass till mig. Jag trodde faktiskt den gick in, man ska säga. Jag fick bra träff på pucken och såg att första krysset där blev öppet, men jag lyckades missa mål. Och sen hade jag ett bra läge i slottet där jag fick av Rätt också. Och sen i andra perioden hade jag friläge. Ja, och sen till slut så fick jag trycka in den. Så att, det var inte bara denna match, utan det var ett par matcher, tycker jag, som jag inte har lyckats göra med. Du, dina amerikanska polare i kedjan är rätt vassa. Det är de verkligen. Men det måste jag säga, det är faktiskt härligt idag. Vi kände att benen var inte där. Man snackade lite där inom kedjorna, och vi pratade om att vi kanske inte var riktigt här, men vi skapade ändå ett par chanser, och därför jag ville ta på mig att jag inte, om jag skulle gjort mål på något av chanserna, så får man lite extra energi. Men nu gjorde jag inte det, men vi sa det att vi fortsätter jobba på bra och kriga, försöka få den energi från något mål eller någonting. Sen sa vi det, om vi gör 2-3 puckar här så har vi bra chans att vinna och vända. Det gjorde vi väl. Rätt hade i alla fall 3 poäng. Så att, det får vi säga, att det var kul här efter matchen. Vi nämnde det för varandra, att vi krigar på och verkligen höll i och lyckas göra på mål. De senaste matcherna så har ni liksom fått mål emot. Färjestad hämt upp till 0-2 till 2-2, och ni låg under i Stockholm, ni låg under idag. Alltså, det var rätt tungt mentalt för er, som ni ändå har löst. Ja, det har du rätt i. Men jag tycker samtidigt vi har ändå startat matcherna relativt bra, förutom idag. Så att, nej, men det är bra karaktär att vi fortsätter att, alltså, vad som än har hänt så fortsätter vi jobba och kriga på. Vi vet om att allt kan hända, så att det är starkt av oss. Det är drygt 20 matcher till slutspelet börjar, men det var väl rätt gött att få lite den feelingen här de sista 5 minuterna. Ja, nej, men verkligen. Vi har satt oss i ganska bra läge, får jag väl säga ändå. Nu det är tajt uppåt och det är dit vi tittar och vi vill börja klättra. Så vi sitter i ett bra läge, men nu gäller det verkligen att vi... Jättebra vändning idag, såklart, men vi måste spela bättre på en högre nivå i 60 minuter. Och
Så det här kan ju hjälpa oss att göra det i framtiden. Spela bra, det har ni faktiskt gjort, förutom idag då. Men precis, det är det jag menar. Att vi har gjort det idag, men får vi ta med tredje perioden, i alla fall de sista 6 minuterna. Och ta med det och känna lite, på något sätt kan man känna revansch inför nästa match. Att vi ska göra en bra match nästa 60 minuter. Så det är väl det vi kommer trycka på och kan tänka mig att tränarna också trycker på.